Ja, det är ju det är en stark känsla kan jag säga, och väldigt positiv känsla. Därför att vi har i dialog med Campus Uppsala pratat om det här under ett par år nu. Och ambitionen har varit lika stark och lika god ifrån båda hållen. Men nu blev det klart och det gör ju naturligtvis att det känns fantastiskt att vi kan få sätta igång med det som vi har pratat om, att få en socionomutbildning till Gotland. Personligen är jag först och främst väldigt glad att vi har fått till det. Vi har diskuterat det här under flera år. Nu så föll bitarna på plats, både resursmässigt och kvalitetsmässigt. Så att det är en väldigt trevlig och glad känsla just nu. Men jag hoppas såklart att vi ska kunna bidra till det kompetensbehov som finns på Gotland. Och jag ser det som positivt också att det här nu är liksom ett resultat av det nära samarbete och det partnerskap som finns mellan Uppsala universitet och Region Gotland. Så att jag hoppas att det ska bidra till en långsiktig kompetensförsörjning på Gotland, även om såklart utbildningen är nationell. Så vi kan inte garantera att alla kommer att stanna och arbeta på Gotland, men vi hoppas såklart att samarbetet ska leda till att det blir så. På vilket sätt kommer studenterna att märka av att det finns ett nära samarbete? Förhoppningsvis väldigt mycket. Att vi faktiskt hittar de här bra vägarna mellan teori och praktik. Och där man redan när man studerar känner att man kan bli inkluderad i en verksamhet. Och att vi också kan hjälpa till med att fördjupa ämnen med praktiska inslag där man faktiskt berättar om verksamheten, hur det ser ut. Och eftersom det är den juridiska fakulteten så är vi ju extra intresserade av just myndighetsutövningen i socialtjänsten, där jag tror att vi kommer kunna fördjupa det ytterligare. Siktet är nu inställt på att utbildningen drar igång hösten 2018 och att vi då tar in 30 stycken studenter, och sen är utbildningen 3,5 år lång. Vi räknar med att ta in en andra årskull hösten 2019 med lika många studenter, 30 stycken. Så sammanlagt 60 stycken studenter fördelat på 2 årskullar. Och är man intresserad av att söka utbildningen så kommer ansökningsperioden öppna den 15 mars och avslutas den 15 april. Hur stort tror du att intresset kommer att vara? Jag tror att intresset kommer att vara stort. Vi har ju märkt att det är många som har ringt till oss under åren här då vi inte har gett utbildningen och frågat om när vi ska ge den och så vidare. Så att vi hoppas att intresset är stort både lokalt här på Gotland, men också såklart att även studenter från fastlandet intresserar sig för utbildningen.